Och vi ekipagen här med cirka 100 meter kvar till start. Har gått bra öppning mellan hästar från fyra Olfa Vareko innanför. Där finns nummer två Nostradamus Fejskeloppet i starten för tre Handsome Gear. Det är nummer fyra Olfa Vareko till ledningen följd av utvändiga sju Rubins Hus. Sedan har vi Nostradamus Fejs nummer två i rygg på ledaren. Försöker försvara sin position mot utvändiga nummer sju Rubins Hus som provar att komma ner där, men det fanns inte plats till sju Rubins Hus. Som då tas upp i andra spår. Där bakom finns i andra spår nummer 5 Pure Poison. Samtidigt som vi kommer här för att passera 500 meter har gått undan i en 11,8. Tittar vi längre ner sen som fyra på innen har vi nummer 1 Chiras. Har snett på utsidan om sig nummer 10 Another Casanova som är tvåa i andra spår. Bakom Nadu Casanova finns 11 Sir Independent i tredje par utvändigt. Sedan i andra spår avslutar 12 X-Ray Brick, men det är 4 Olfa Vareko som har ledningen följd i ryggen av 2 Nostradamus Face. Sedan följer 5 Pure Poison i andra spår som första häst nu attackerar via tredje spår nummer 10 Another Casanova. Och med sig det släpptåget nummer 12 X-Ray Brick. Vi har travat 1000 meter på 15,7. Så tar sig nummer 10 Nader Casanova ner som tvåa i andra spår inför slutrundan. Hängande i spåren alltjämt då nummer 12 X-Ray Brick ute i tredje spår. Tittar vi längre ner sedan som tredje häst på innerspår har vi nummer 1 Chiras som nu kliver ut som trea i andra spår. Tar den dess plats gör då nummer 9 Unik Tamsen. Avslutar sen gör 11 Sir Independent, 3 Handsome Gear som återkommer. Vi travade 1000 meter på 15,7 som sagt. Vi kommer till 1500 meter på 15,4 nu. Nostradamus Face ut i andra spår. Uppvaktar nummer 4 Olfa Vareko när vi ska in i slutsvängen. Vi har fått en liten lucka ner till tredje hästen som är 10 Another Casanova. 4 Olfa Vareko ger sig in här i den sista svängen med utvändiga 2 Nostradamus Face. Fram där bakom nu smyger nummer 10 Nader Casanova som nu kommer via tredje ser ut så. Men alltjämt så leder nummer 4 Olfa Vareko. 4 Olfa Vareko har alltjämt grepp om loppet, har lett varje meter, ska stå mot nummer 10 Another Casanova som dyker upp mitt i banan. Invändigt Olfa Vareko. Här kommer Another Casanova ut i banan för Robert Andersson att närma sig, men alltjämt med grepp invändigt har vi nummer 4 Olfa Vareko. Det blev trippel Jägersro i den här upplagan av Svedan Cup, amatörmatchen mellan Charlottenlund och Jägersro. Och det är Charlottenlunds Teddy Wang som ska dela ut pris till Monica Salgren Fromell som med Olfa Vareko är först över mål och får hålla i vandringspriset ett tag i alla fall. Och lite andra priser också. Grattis Monica! Tack så mycket! Säger vi om Olfa Vareko ikväll då? Ja, hon var väldigt vass ikväll. Mm. Hon har gjort många bra lopp i skymundan känns det som, men utan att få vinna på länge nu. Ja, men det har ju liksom inte gått hennes väg kan man säga. Hon har varit, men hon har varit bra. Ja, men huvudet har inte samarbetat med benen och då blir det svårt. Så hon har fått gått autostartslopp och det har ju varit lite uppanmält och ja, och så lite otur i loppen, men idag var det okej. Okay. Mm, kom du till ledningen och fick köra lite som du ville, eller? Ja, det har jag aldrig kört i ledningen med henne förut, men det var en upplevelse. Kändes det på upploppet där när Robert Andersson attackerade? Nej, hon travade på bara, så det var bra. Det var svårt att få av luvan, men det gick till slut. Du har bra facit i de här loppen. Ja, jag var precis påmind om att det var han förra året. Ja, visst. Ja, visst. Grattis. Ja, kom igen nästa år. Absolut. Monica Salgren Fromell och Olfa Vareko alltså i den här delen av Svedan Cup.